13.16 eller 13.08. En och samma funktion kan beskrivas med olika formel i olika delar av sin definitionsmängd, som ni ser där nu. Så har vi f av x här, är lika med, och sen den. Så har vi x upphöjt till 2. Det här är bara för x är mindre eller lika med 1. Och 2x är därmed a för x är större än 1. I a, vi skulle bestämma f av negativ 2 och sen f av 2. Så f av 2, gör vi så här, f av 2, negativ 2. Så den här kan vi använda. Så har vi negativ 2 upphöjt till 2. Varför det? Därför att vår x är mindre än 1. Så den här ska vi använda. Och här har vi x som är större än 1. Så den här måste vi använda. 2 multiplicerar med 2. Och därmed a. Så har vi 4. Och därmed 4. Och därmed a. Så har vi 8. Och därmed a. Ska vi titta på b-frågan då? Så har vi b där. För vilket värde på a är funktionen kontinuerlig? För att förstå kanske så tar jag hjälp av den här figuren som ni ser här kanske här. Y är lika med x upphöjt till 2. Men vi kan bara tänka oss att ha från x till 1 här. Ända till x är negativ. Negativ då, på väg dit. Och den här ska vara större än x. Så det finns en glapp. Så den här existerar inte riktigt. Den här delen. Den här delen existerar inte. Så. Men vi skulle se till att den här går dit. Så det blir fortsättning då, på något sätt. Det var den. Men om ni säger, om vi tar här då, om vi tittar på den här, x upphöjt till 2, då har vi, när x upphöjt till 2, då har vi y är lika med, när x är 1, menar jag, förlåt, så har vi f av x som är 1, som den här punkten som vi har här. Kanske jag kan sätta in punkt på den. Där är punkten. Det betyder att jag skulle se till att den här också, när x är 1, det skulle närma sig till 1 också, y är 1. Så om jag går tillbaka på min här nu då, så har jag 2x, och därmed a, skulle också lika med 1. Därför att x upphöjt till 2 är lika med 1 när x är lika med 1. Så jag skulle titta, vad blir det a? Så att när x är lika med 1, det blir y är lika med 1. Så 2 multiplicerar med 1, och därmed a är lika med 1. Så är ju, om vi suttrar båda led med 2, den här är 0 nu, så a är lika med negativ 1. Så om vi har den här då. X upphöjt till 2. Och därmed 2x. Och därmed. Jag subtraherar med. Subtraherar ska det vara. Aha. X upphöjt till 2. Och därmed 2x. Subtraherar med 1. Om den här är vår funktion. Skulle vi se om den kommer att funka. Ska jag ta fram min, bara en liten stund.